Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och O'Learys, Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. Det blev en jämn SM-semifinal mellan Karlstad Crusaders och Uppsala 86ers på Tingvalla IP lördags. 848 personer hade kommit för att se matchen. Crusaders inledde poänggörandet med denna touchdown från nummer 4 Marcus Jonsson. 7-0 till Karlstad efter en lyckad spark för extra poäng. Uppsala svarar och utjämnar till 7-7 här efter en touchdown av nummer 6 Dylan Minshall samt extra poäng av deras kicker Gustav Bovall. Crusaders gör en ny touchdown i andra kvarten, nummer 1 Julius Rucker efter en fin passning av Filip Julin. Med målsparken står det nu 14-7. Uppsala kvitterar återigen när nummer 5 Jamal Hussein lyckas få tag i bollen efter att Uppsalas passning nästan misslyckats. 14 lika efter en lyckad målspark. Och Filip Julin får en öppning här i Uppsala försvaret och kan enkelt springa in en ny touchdown för Karlstad. Med extra poängen så är det en ny 7-poängsledning för Karlstad, 21-14. Första halvlekens sista touchdown står Uppsala för när Gustav Bovall passar Stefan Galevski direkt i målområdet. 21-21 i halvtid efter en mycket jämn första halvlek. Viktor Thoresson hittar en lucka i Uppsala försvaret och kan här göra andra halvlekens första touchdown för Karlstad. Och efter en lyckad målspark leder Karlstad nu återigen med 7 poäng, 28-21. Men Uppsala ger sig inte och lyckas ännu en gång utjämna. Gustav Bovall hittar ingen att passa, men bestämmer sig för att springa in bollen själv. Och återigen lika ställning, 28-28. Och direkt i starten av den sista kvarten så gör Karlstad touchdown efter pass från Filip Julin till Marcus Jonsson. 35-28 till Karlstad efter en lyckad målspark återigen. Uppsala lyckas i sitt anfall ta sig fram till fjärde yardlinjen och kan göra ännu en touchdown. Den här gången är det nummer 11 John Rock som springer in den. 35 lika i denna oerhört jämna match. Karlstad gör några misstag och de kanske känner sig pressade här i slutet av matchen. Nära en interception av Uppsala. Men Karlstad lyckas få till sitt spel igen och Julius Rocker får här till en fin löpning. Tre yards från mållinjen så kan Karlstad pressa in en ny touchdown genom Filip Julin. Och ställningen är nu 42-35 efter en lyckad målspark. I nästa anfall så får Uppsala till en riktigt fin passning och nummer 5 Jamal Hussein är bara några yards från att göra touchdown. Med bara en enda yard ifrån mållinjen så kan nummer 11 i Uppsala John Rock göra sin andra touchdown, 42-41. Uppsala bestämmer sig nu för att försöka få till 2 extra poäng efter touchdown och lyckas efter pass från Jamal Hussein till Gustav Bovall. För första gången i matchen så leder nu Uppsala 42-43. Nära slutet av matchen så lyckas Karlstad med ett fint springspel, återigen genom Julius Rucker, och Karlstad Crusaders är åter i ledningen 48-43. Och för att få till en 7-poängsledning så försöker Karlstad med att gå för 2 extra poäng efter touchdown. Och det är Filip Julin som lyckas ta emot passet härifrån Marcus Jonsson. Matchen slutar 50-43 och Karlstad är vidare till SM-final efter stor dramatik och press i slutminuterna av semifinalen.
Ja, det var en tuff match. Men ja, som vi sa innan, det är ju ganska skönt med jämna matcher. Man får kämpa lite, för det är ju inte så ofta vi spelar ju jämna matcher. Men när det väl händer så är det, ja, det är kul att spela fotboll faktiskt med en sån match. Ni gjorde era drivar och era poäng och sen så lät ni Uppsala kvittera. Ja, så vi gjorde ju nästan vad vi ville på offense. Och vi hade lite svårt på defense att stoppa dem. Men ja, vi visste så länge vi gjorde vårt jobb på offense att alltså, vi hade ju chans att vinna och vi skulle vinna till slutet. Tänkte vi på offense i alla fall. Och vi visste att defense, alltså att de kommer att steppa upp. Vet inte när, men de gjorde det på sista driven där. Men det var ju en jävligt viktigt drive och ja. Det är kul att de äntligen steppade upp och stoppade dem. Jag tänker på att ni var ju storfavoriter för det här. Var det någonting som att ni gick in lite grann med en liten försiktigare inställning? Eller? Ja, men det kan ju vara lite så. Jag ska inte ljuga. Men när man, jag vill inte låta för kaxig, men när man slår folk med alltså, mycket poäng. Så då börjar man känna lite så att ja, men fan, så länge vi dyker upp så kommer vi vinna. Och det var ju det vi gjorde mot Köpenhamn. Och jag tror det var det vi började matchen idag. Vi tänkte, ja men det här, så länge vi tar på oss Crusaders-dräkten så kommer vi vinna matchen lätt. Och det var ju inte så. Och vi kan kanske använda den här matchen som en wake-up call. Att nej, man borde ju inte tänka så. Så vi har ju en vecka på oss att fixa massa misstag innan SM-finalen och... Nej, jag är sjukt taggad för att se vilken defense dyker upp på Stockholmsstadion nu på lördag. Vad tänker du på finalen här då? Ja, det ska bli kul att spela. Som jag sa innan, det är ju alltid kul att spela för att vara bäst i någonting i ett land. Det händer ju inte varje dag. Så jag är bara skittaggad för att alltså, få chansen att spela. Jag tänkte inte tipsa vem vinner, men jag hoppas på en härlig dag och en härlig fotbollsmatch. Det var en väldig spänning här på slut i alla fall. Det har väl inte varit så ofta på den här arenan att det har kokat så här som jag gjorde på slutet nu. Den här matchen? Nej, det var ju all the way to the end. Vi fick kämpa hela vägen till slutet. Och det gjorde vi mot Köpenhamn. Jag vet, jag nämnde matchen många gånger. Men vi gjorde så mot Köpenhamn fast vi var ju på fel sida då. Vi förlorade den matchen. Men det är ju jävligt skönt att spela en sån jämn match och vinna den till slutet. Det känns superbra. Bra insats av offense, mindre bra av defense. Det är vad jag ska säga. Vi får kolla film och förbättra oss på försvaret. Vi kan inte lita på offense att de gör 40-50 poäng varje match, utan vi måste kunna leverera också. Gå in här med en stort favoritskap. Det var ingen som hade väntat sig att det skulle bli så här hårt. Vad kommer det så att det blir så här? Jag tror vi har varit bättre tidigare år när vi har haft mycket rutinerade spelare som var med och förlorade alla de här gulden. Och det, att det har funnits liksom en stämning i laget att vi går inte in och tror att vi ska vinna, utan det är in 100% och kör över allt i vår väg. Nu känns det som att vi blivit lite yngre och kommer in lite orutinerade spelare kanske, och mentaliteten kanske inte riktigt är där den har varit. Vi kanske tror lite för mycket på oss själva att det bara går in och vinna, men det visar sig att inte, vi måste spela 100%. Ni är inte vana när det blir så kritiskt, när det blir jämnt och det blir tufft. Ni har ju vunnit så mycket och med så mycket poäng. Ja, det är väl också en grej. Men jag tycker anfallet levererar ju. Det kan vi inte klaga på, utan de gör sina poäng. Det är försvaret som måste steppa upp och orka få till stopp när det behövs. Det var ju kritiskt på slutet där och klockan och alltihopa här. Och de kvitterar och ni får en ny drive. Ja, det är då man är tacksam att vi har det anfallet vi har, att vi kan. Vi ligger under i slutet av matchen, det känns som att fan, det här är kört, men så går Fille och gänget in och reder ut och gör ett poäng till åt oss. Så behöver vi bara in och stoppa en gång till och så får vi komma till final. Finalen då, tankar inför den då, hur många har du varit med? Det här blir väl 8:e för mig. Och, nej, men det är väl så mycket match som helst, men till skillnad från idag så hoppas jag att defense kan komma dit och spela fotboll 100% och inte loja. Det lovar du. Jag lovar att jag ska göra det. Lycka till. Tack så. Glimt Sport presenteras i samarbete med
KMTI. Maxat med träning och energi. Råums maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och O'Learys, Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september.